Snygga. The farmer in the dell. Hi-ho the derry-o. The farmer in the dell. Per? Per? Ja. Ja, här är jag. Per? Ja. Får se här. Är det här du gör med dig? Hallå, hallå, Per? Hur känns det? Jag är jättenervös. Det ska komma hit massor med tjejer. Ja. Hur har du förberett dig? Förberett? Ja. Jag vet inte. Nej, men var ska de sova och var ska de äta? Jag har några madrasser här så det får de slåss om. Ja, det blir bra. Jag väntar i köket, hör du? Ja. Ja, hej hej. Ja, Per. Du har fått en massa brev här av tjejerna. Ja, det är kul. Ja. Ja, det är en del här ser det ut som. Känns det? Jättebra. Mm, kan jag tänka mig. Vill du läsa dem lite? Kolla vad de har skrivit. Ja, ska jag se här. Mm. Står det något kul? Ja. Oj. Ja du, hon är intresserad av... Cool. Ja. Mm. Ja, så. Hur tror du de är då, som personer? Hur tror du de ser ut? Ja, oh. Vad ska man säga? Tjejerna är snygga. High of the dairy, of the farmer in the dell.